I gamla tider var djuren strängt knutna till vår närmiljö. Vad är det här, Johanna? Ko. Ko, bra. Ko. Ko. Och vad är det här? Föl. Ko. Får och kor har alltid haft sin givna plats i konsten, i synnerhet i den religiösa konstens symbolvärld. Idag färdas djuren ofta långa vägar under sin levnad. Det är viktigt att alla djur som finns på produktionsplatsen rapporteras till det centrala registret. En god regel är att märka lammen snarast möjligt efter lamningen. Ett märke i vardera örat garderar för identitet livet ut. Ohörsamhet mot givna förordningar innebär en potentiell fara och måste åtgärdas för allas bästa. Den 6 oktober 1999 sköts 6 friska kor ihjäl när de betade i en hage i Ljungskile efter beslut av Jordbruksverket. Korna saknade EU-märkning. Any creature without a yellow tag or other proof of identity will be removed by the authorities and may be destroyed.